Bert, träning i Malmö Arena idag. Vad säger du om träningspasset som ni genomförde? Träningspasset var menat att det skulle vara ganska kort, intensivt. Och egentligen bara förbereda oss för morgondagen. Vi har en lång bussresa idag. Kommer hem lite senare på eftermiddagen, så det var väl därför som vi valde att göra så här. Bra träningspass. Matchen igår, vi vänder och vinner med 4-3. Vad tycker du att det säger om karaktären i laget? Ja, men underbart att vi har det i oss, att kunna hitta den kraften också. Den typen av match, det är ett bra tecken på att vi är på en bra plats just nu. Däremot så är jag ju inte nöjd med starten, och jag får väl skylla på bussresan helt enkelt. Vi sitter på buss i 5 timmar och... skylla på. Jag ska inte ha det som ursäkt. Vi kan göra bättre saker de första 2 perioderna. Men vi hämtar upp det och tar 2 poäng. Så det ska vi ha en jäkla respekt för. Ny match imorgon. Rögle kommer till Saab Arena. Ett Rögle som är precis igång igen efter sitt coronabreak. Vad har du för tankar kring den matchen? Ja, men jag gissar att de är där. Vi var ungefär jävligt sugen på att spela. Det är en bra match mot ett bra hockeylag, och återigen liksom en utmaning för oss. Och vi har blivit stabila i vårt spel, och nu möter vi kanske ett lag som har mer självförtroende, lite mer offensiv kraft än vad vi mötte igår kväll. Så det är en bra match för oss att spela i det här läget. Många har lyft fram Rögle så här i början på serien. De ligger högt upp trots att de har... Ett stort matchundertag mot de andra topplagen. De som motståndare, vad kommer vi att få se? Ja, men de är intensiva och de är konsekventa. Det är ungefär där det är. Och så har de en hel del spets, gör många mål. Och det är ju det som på något vis är framgångskonceptet, att få en hel grupp att gå. Jag kan inte göra annat än att berömma dem. De har gjort bra saker över tid för att bygga både sin förening och sin strategi på det sättet, och skapat en identitet därav. Så full respekt för Rögle, men vi kliver ju in för att vinna hockeymatchen. Det är ingen snack om det. Och egentligen så spelar det inte mig någon roll vart lagen ligger i tabellen. Alla har någonting att spela för på något sätt. Malmö igår piskade att vinna, och vi är ju i ett liknande läge. Liksom. Vi försöker bygga vår identitet, bygga vårt självförtroende, bygga vårt lag starkare. Så det är förutsättningen. Jarno Karki, 3 mål de 2 senaste matcherna. Vad betyder det att få igång en sån spelare? Ja, men det är viktigt för oss. Vi tycker väl i början på säsongen så har det saknats lite grann hans kraft och hans tyngd och vad han gör för vårt lag, eller gjorde för vårt lag förra året när han kom in. Och det är väl där någonstans vi har identifierat det och egentligen bara påpekat det till honom. Och han är inte sen liksom att skärpa till sig och göra bättre saker. Både som person, men även som lag rent taktiskt, så gör vi bättre saker. Så det faller på plats. Det är en spelare, en duktig spelare som krigar för laget. Läget inför morgondagen, hur ser det ut? Vi vet ju att vi har Jimmy Andersson som börjar närma sig att bli matchklar. Jimmy är sugen att spela, absolut. Sen har vi väl några frågetecken, något extra frågetecken från matchen igår. Men det är Jimmy som är på väg in och kanske tyvärr någon på väg ut också, men vi får se imorgon.